God morgon! Jag viskar lite för klockan är ganska tidigt. Klockan är 7 igår kväll. Jag hoppas att ni tittade på förra vloggen. Men igår så somnade jag och Fredrik innan klockan 9. Oj. Oh! Har det kallt? Jag tror det brukar vara varmt i poolrummet. Jag skulle se hur kallt det var, tänkte jag. Här är våran pool. Vi behöver sätta på det här skyddet. Kommer på nu. Jag tror inte Fredrik glömde gå. Jag tror han lämnade mig fri. Vattnet är väldigt grumligt. För att de la i massa medel igår. Jag ska säga åt Fredrik att titta på det. Men hur som helst. God morgon. Välkommen till en ny vlogg. Igår. Här är det jättemörkt. Igår så somnade vi. Klockan 9:30, eller båda somnade innan klockan 9:30. Och vi var på Max i sängen. Och när jag vaknade nu så vaknade jag med en nugget under armen. Så ni förstår kanske, trött. Ja, nu är jag i alla fall här i sminkrummet igen. Och klockan är 7 på morgonen. Fredrik sover fortfarande. Vi ska inte åka härifrån förrän 9:00. Vi ska åka hämta släp, vi ska till stadsfunktionen. Vi ska till något så, men jag ska måla lite till. Vi pratade om det i slutet av förra vloggen, att här så är det inte riktigt täckt än. Så jag ska måla lite till så att det inte torka. För att efter lunch så ska vi stoppa på en matta här i botten. Så nu ska jag göra det. Och förlåt för att jag rör dig, men välkommen till mitt liv. Så kör vi. Så, jag hällde upp lite färg. Nu ska jag ta upp penslarna från igår. Ser ni det överhuvudtaget eller är det bara... Ni ser bara nederdelen av mig. Jag ska bara öppna de här små rollerna. Utan att den påsen tänkte jag, men jag tänkte inte rollerna. Jag kan också säga det. Vi var på hemmakväll i... Innan vi åkte till hotellet i förrgår då. Och då köpte vi den nya Noccon. Den heter Juicy Melba. Sjukt god. Är ändå ingen dunderfan av Noccon. Jag är en Celsius kind of girl. Men jävlar är den god. Nu är den mola. Kolla vem det var som vaknade nu. Väckte du Husse? Nej. Väckte du honom? Eller väckte Husse dig? Nej, det var väldigt smäckte. Gullig där. Här har mammas hjärta. Hon målar. Följer ni med Husse? Och vila lite. Ni behöver inte gå upp riktigt än. Då kommer du få ett psykbryt till lunch, Charlie. Idag kommer det jättemånga människor ju. Ja, spring och vila. En timme senare så är allting, tror jag, målat. Det är lite svårt, vet, när färgen suger upp på lite, gud vad vit jag är, suger upp på lite olika ställen, lite olika mycket. Och det viktigaste är bara att det blir vitt här inne, inte perfekt. För att vi har ju absolut inte, nu ska vi se här, kan man tända här eller? Jajamän, jag kan ju släcka här inne också. Alltså jag vill inte vara den som är den. Men jag är duktig på att måla alltså. Nej, men i alla fall, det är svårt i alla fall att måla när man inte riktigt, vad ska man säga, ja, men väggen är så olika, några är betong och lite i trä och sen är den vindtrumma och ja, whatever. Så ja, men nu har jag i alla fall målat, nu ska allting vara vitt. Vi får väl se. Nu ska jag gå upp till min familj. Kan man släcka igen här då på den här sidan? Ja. Engineering. Electricity. Very nice. Jag tror att mina sköna hönor till familj gick och vilade lite grann, så jag ska vara tyst där uppe. Men jag går väl och plockar upp något istället. Jag behöver ladda min kamera också, inser jag. Så det ska jag göra. Hallå på er. Under den senaste timmen när ni har laddat så har jag börjat plocka ut lådor. Vi ska alldeles strax åka nu och hämta släp. Men jag har plockat ur kläder. Alltså ytterkläder och sånt håller jag på med.
Nu ska vi se här, där var en till. Jag behöver nog rensa lite bland de här, en del använder jag aldrig längre. Hej älskling. Hello. Den här använder du väl? Den tjocka jackan? Ja. Den har du använt till vinter, ja. Luktade det hemma lite igen? Han hoppade på jackan. Så det håller jag på med. Vill du berätta för kameran vad du håller på med? Jag satte en hasp, en barnhasp. Men på... ställ dig kameran, hur ska det så? Oj. Hur ska de se dig? Kommer de väldigt långt ner. Ja, men jag hade inget bättre ställe att ställa dem på. Jag satte en barnhasp på dörren till poolen så att bara vuxna kan öppna. För att vi kommer, några stycken barn kommer idag. Ja. Eller, det var ju, Ebbe var ju här igår, men lite annorlunda. Idag så kommer de två monsterna från Oskarshamn. Ja. Det blir bra. Aha, vad duktig det är. Ska vi åka strax eller? Ja, klockan. I kvart i någonting. Ja, kör vi. Strax. Tror jag. Gud vad mycket jackor jag har. En del av de här, den här har jag liksom inte använt på. Jag vet inte ens om jag kan ha den här längre. Men skitsamma, jag har inte tid att stå och rensa ut nu. Utan det var allt som var i den. Utan jag ska bara lägga in jackorna. Så får jag rensa en annan gång. Så att säga. Det är för övrigt det enda negativa med att inte ha packat själv. Och det är att man har inte rensat någonting. Med det sagt, det är bara ett år sedan jag och Fredrik flyttade till lägenheten som vi bodde i tidigare. Och... då rensade vi väldigt bra. Och med vi så menar jag att jag rensade väldigt bra. Jag gjorde det. Ja, det gjorde ingen nytta som vanligt. Nej, förutom den lilla nyttan älskling att tack vare dig så kunde vi köpa hus. Mm. High five. Good job. Nu ska vi se, nu ska vi göra så nu och åka. Jag ska bara slå ihop den här kartongen. Visst är det blåser? Nu ska vi, nu har jag pratat med hela familjen Gräs slash Karlsson. Min låtsaspappa heter ju alltså Karlsson. Och min låtsasmamma, fast de är inte tillsammans. Men det är en längre historia. Men alla andra heter Gräs. Och vi, ja min mamma är ju gift med min låtsaspappa. Så hon är ju en Karlsson då numera. Men ni förstår, det är komplicerat. Nu ska vi sätta oss i bilen. Och åka och hämta släpp. Och sen ska vi, kommer in här eller? Sen så ska vi, ja, vad ska vi? Jo, vi ska till Stadsmissionen. Och Fredrik hade ett så jävla dåligt planerat möte vid klockan 10 prick när Stadsmissionen öppnar. Så jag tror att Fredrik bara släpper mig där. Och så kommer mamma och de och hämtar upp mig typ eller något. I don't know. Det löser sig. Det löser sig. Fredrik håller på och sätter på den här nu. Kan du berätta vad duktig ansvarig jag var nyss? Du var jätteduktig. Jag sa stopp och vänd och kör lite till vänster. För att det var jag som en pinne här borta. Eller så här, den gick inte att ta ut så Fredrik fick styra om lite. Det var all min förtjänst, eller hur Fredrik? Åh gud så duktig jag är. Jag ska inte filma för mycket här inne för att det är så mycket folk. Det är ju verkligen väldigt populärt som ni ser är det hur mycket folk som helst. Jag ska inte filma specifikt. Vi hittade lite lampor och en matta. Men det var ungefär det vi hittade. Det var inte lika mycket lyckat idag. Jo, vi köpte också en för övrigt en skänk. Alltså en skänk tror jag det heter. Det köpte vi, det har redan hunnit glömma bort. Så det har vi köpt, så nu ska vi gå och checka ut det. Och så åker vi hämta den senare. Halle, trivs du i ditt nya hus? Husse, om du får gissa, skulle du säga att Halle gör det då? Ja, ja. Kommer han att ligga här bara varje dag? Han låg ju uppe i fönsterkammaren innan. Ja. Min pappa här kommer på besök också. Vad säger du om huset, pappa? Det är fint. Gud förbjuder att svara kameran. Okej. Okay. Ja, mamma ville ju för sig inte heller prata med kameran igår. Så... mm. Så här många kartonger i alla fall jag har plockat upp idag. Det ser ut så här överallt. Min familj. Här har jag nu plockat i förresten, jag kan visa. Min familj sitter och fika just nu. Här ska vi ha städ och hund liksom. Här har jag sorterat vet, hundgodis, lite hundsånt. Och så ska vi ha, ni vet, mopp och hink och sånt här inne. Det är ju lite svårt, alltså det kommer säkert ändras. Men vi tänker att vi ska så. Vi ska hitta ett bra ställe till dammsugan idag. Det är inte helt lätt, vet vi har en Dyson så den ska liksom sitta i väggen. Men jag vet inte riktigt vart vi ska ha den. Här sitter de och fikar. Samtliga pensjösar. Nu du är nära pensionsåldern, därför jag bara kallar dig pensjösar då. Jag hade semester i år för att kunna vara här. Jo men jag uppskattar att du tog en semesterdag för min skull. Matta. Köpte vi på en ullmatta på second hand och tre stycken lampor och en skänk då som de ska åka hem på senare. That's what we bought today. Really nice.
Nu ska jag fortsätta plocka kartonger. Så roligt. Nu har alla åkt iväg på sina uppdrag. Någon är och köper matta, någon är nere i källaren och fixar i sminkrummet, whatever. Jag ska börja ge mig på det här bara för att få bort bulk, du vet, massa lådor in i de här. Och det är alltså garderobsfix deluxe. Där är våran middag från igår. Den ska jag gå och slänga. Ay, fy fan, alltså, vad mycket grejer det är. Nu står jag i mitt sovrum. Jag har min vän Sandra här. Sandra har sin kille med sig också. Han är där, han syns kanske igenom lite. Han bygger just nu stol, har vi satt honom på. Harley har skällt ut dem trots att han har träffat dem många gånger. Så har Harley haft skälla ut grej. Vi ska fortsätta plocka upp i garderoben här. Som, sen jag vloggade sist och sen att jag har lyckats få upp en hel del i skåpet. Och typ fått bort alla de lådorna som stod här. Så det ska vi nu fortsätta plocka upp. Nu ser ni här, jag har en hel skock med människor. Min pappa, Sandra, min pappa. Här bär de saker. Åh, vad fin. Här har jag köpt, så ni. Hur känner du, Emma, över mitt loppisfynd? Jag tycker den är skitfin. Tycker du inte det? Men ska du måla den eller inte? Nej, men just nu inte. Nej. Men jag vill känna. Jag tror att jag ska sanda den lite och olja innan lite. För det är ju, alla tycker olika. Mm. Men det är ju snyggt, de här är så jävla snygga att måla. För de här kommer bli alltså snyggt. Ja, just det. Ja, vi får se. Just nu så tänker jag inte att jag ska måla, jag ska se hur den känns. Men den matchade ändå golvet bra, det var jag orolig att det skulle clasha lite mycket. Nej då. Men gjorde det inte. Nej, men håller jag upp den här med sån här som är möbelfinish. Visst, sörre. Det litar på, det är ditt jobb nu, Emma. Nej, mitt jobb är blommorna. Ja, just det, så var det. Hur går det, älskling? Det går bra. Kolla vad vi har. Nu är det lunch. Vad känner du, Sandra? Mat. Det är bara att äta. Hur många obligatoriska flyttpizzor har ni haft? Ja, det här är ju andra då. Bara andra då? Ja, vi åt taco bar igår. Det var obligatoriskt taco bar istället. Jaha. Mm. Här har vi, jag vet inte vad min mor har valt. Det här är en kebabpizza, säger jag det. Capricciosa? Nej, Vesuvio. Någonting med pommes och Hawaii. Vilken hädelse, mamma. Jag kan bara spara en liten bit till Ebbe sen. Tycker du att slicerna är stora, Emma? Nej, men alltså, det är lika stor som mitt ansikte. Och då har jag skitstort ansikte. Ja. Gud, vad många vi är här. Brusar vi? Bestick kan Madde få, så du. Jag ska min hatta då. Här får Madde. Åh, hej och hå. Hattar och pizzor och pommes. Var det gott, älskling? Ja. Var det gott, pappa? Det syns inte runt med hår. Han ignorerar mycket bra. Vi ser om du får på dig min hatt. Har du stort huvud? Litet huvud? Jättestort. Jag har ju hårklämmar, vänta. Jag skickar med Emma lite huvudet. Åh, jag ser ut som Tjorvinen här. Du är skitsnygg. Ser ut som Tjorvinen här. Men med håret utslapp jag. Just nu så ser jag ut som någon från Emily Lundberg. Fast det bästa med, du sa, jag måste egentligen sätta håret idag. Ja, tack för att du fick låna din hand. Okej, som ni kanske snart kommer höra, det är fullt ös här. Vi har halva Kalmar på besök, vilket jag är väldigt tacksam över. Jag ska inte filma hitåt, men vid mina små knän nu så är det en styck Ebbe. Vill du säga hej till kameran, Ebbe? Ska du säga hej? Hej, hej! Hej, hej! Ja, vinkel i vink. Oj, vad Ebbe vinkar. Mycket bra, gubben. Och Sandra och Emma är fortfarande här. Och Fredrik, eller Kalle då, som är Emmas partner. Och Kevin som är Sandras partner. De är iväg med min partner. Och hämtar mitt smink faktiskt. Och nu fick jag en bild. Nu går jag ner i källaren då. Nu fick jag en bild utav. Åh, vad det luktar illa här nere. Elementfärg. Oj, här ligger det mattor. Jag fick en bild. Och jädrans. Kolla här. Här sitter morsan. Jo, men jag såg nog allt bilden. Du slet i alla fall för bildens skull. Här är det. Gud, det blir ju jättebra. Känns det bra? Du får titta. En dammsugning. Har du dammsugare? Ja. Vet du hur det fungerar? Ja. Fråga inte Fredrik samma fråga bara. Nej, det här kan inte. Nej. Det här blir skitbra. Det blir skitbra. Funkar, va? Tänk att du har sån här. Vilka jävla familjemedlemmar man har. Ja. Här står jag. Här kommer min moder med pizzan i högsta hugg. Vi... Alltså, jag som sagt, ungarna har varit här. Ebba och de har varit här. Då filmar ju inte jag, som ni kanske har hört vid detta laget. Det är ju föräldrarna till ungarna i mitt liv som får bestämma hur mycket det får synas. Och... okej. Okay. Jag vet inte om jag visar det här. De är i alla fall Ebbe, lillplutten, mamma och pappa. Fredrik och Håkan är nere i källaren. Och
Alltså de har lagt in mattan och allting klart. Det är så fint. Nu håller de på att bygga mina garderobstommar till sminket. Och jag har tidigare idag plockat upp ganska många av de här lådorna. Som ni kommer kanske ihåg så var alla de här fyllda. Och de här är de som var i badrummet. Och det är Fredriks dator och så där i. Och sovrummet ser då ut så här. Men jag har fyllt ganska mycket. Så nu, jag snurrar på er igen. Så nu ska jag ta fler lådor. Försöka få upp alla kläder idag. Och sen ska jag liksom bara städa, sanera ställen. Det är mitt mål. Bara försöka få upp så mycket lådor som möjligt. So that is my goal for today. Ni står just nu på min sängkant. Alltså jag är så tacksam. Jag har haft så mycket vänner här idag. Och alltså min familj är krigare, ska jag säga. Alltså mamma och de har liksom tagit ledigt från, idag är det ju lördag, men de har liksom tagit ledigt från jobbet och alltså det var allting, du vet, bara för att hjälpa oss. Och det känns, fy fan vad jag inte tar det för givet alltså. Det är helt sjukt fint. Hur känns det då? Jag skulle säga att 40% utav lådor är upppockade. Vardagsrummet och så vidare, gillestugan har vi inte ens gått in i. De är allihopa, där är det kaos. Full kaos. Alltså verkligen, det finns plenty to do. Men, it is what it is. Vi kan inte hinna den tunga galgen där med. Vi kan inte, alltså det är ingen brådska. Det som vi ska fokusera på imorgon tror jag. Så att vi kan chilla på kvällarna sen. Här är att försöka få upp en tv och så. Men idag så är det fortfarande fokus på få upp så mycket grejer som möjligt. Min pappa och min låtsas mamma Madde som vi såg vid lunch idag bland annat. Ni har ju sett henne flera gånger kanske. Ingen utav dem fattar ju det här med YouTube och så. De är ju väldigt stöttande och glada och peppiga och så. Men det är typ så här, kameran åker fram. De har aldrig varit tystare. Det är ju tystare när vi är på, eller liksom, ja, jag kan inte ens beskriva. De är ju roliga. Min familj är mig på crack, tycker ju jag då. Och du vet, de pratar lika mycket som mig, om inte mer. Vi är allihopa extremt extroverta. Och därför är det så roligt att de är så tysta så fort sekunden kameran kommer igång. Nu har jag en liten Ebbe runt hörnet. Så då ska jag pausa lilla kameran så de slipper att gömma sig. Unna dig. Så är det med det. Så jävla roligt, jag är så tacksam. Och jag är så glad, det här kommer bli så jävla bra. Jag älskar mitt nya hus. Wow, det tar liksom aldrig slut. Nu är det liksom fullt. Dock, nu kan jag inte öppna den här mer för det grejer här. Beskåda min färgglada garderob. I love that for us. Och så också det här kul. Jag använder inte ens jeans. 8 par, 9 par. Jävla idiot, det blir så jävla arg. Det är så jävla fullt här. Människor springer, de bygger fortfarande, de gräver saker, saker borrar. Jag hör hur det smattrar och hamrar och skit. Jag har ingen aning om vad någon gör någonstans. Mitt sociala batteri, som jag tror aldrig ska ta slut, det börjar fan att ta slut nu. Så nu, ja, det börjar att ta slut, ska jag säga. Så nu, jo du, så ska jag dricka lite vatten. Får vi se vad det blir av det här. Nej men det är jätteskönt att bara vara i ett hörn och plocka upp saker liksom. Det är så mycket människor nu. Trött. Man tycker ju att man inte kommer någonstans. Men nu har jag så hållit på oavbrutet sedan 18.30. Eller nu är klockan 18.30 och jag har hållit på. Gud, ni hör ju, oavbrutet sedan i morse. Jag har lite kläder kvar här som jag ska fixa. Hunden är här. Hunden har inte sett så mycket idag. Hallå, hjärtling. Han har gömt sig mest. Typ alla kläder är uppe. Jag ska lägga in lite handdukar och lakan och sånt nu. Kolla, alla de här kartongerna har jag plockat upp idag. Det är inte några stycken, ska jag säga. Kolla. Det är very many, very proud of myself. Och här ser ni då, så här ser det ut här inne nu. Det var ju fullt proppat med grejer. Very exciting. De hade råkat göra lite fel på garderobstommarna som jag köpt. Så, nu ska vi se här vad ni är inzoomade. Men spelar ingen roll. Hej älskling. Hej. Går det för dig? Bra. Men det är löst sig, men vi får lösa det imorgon. Så här ser det ut nu. Jag ska städa lite köket kanske. Kanske imorgon. Här är det grejer, ser ni. Visade jag ens, jag vet inte om det var när Ebbo de här. Den här köpte vi då på second hand i morse. Var det i morse liksom?
herregud. Och här, åh, solen. Här bygger de stolar. Tycker ni att det här är det roligaste ni har gjort idag? Har du gjort, druckit en öl har du gjort? Ja, två. Två, det är ju roligt. Men det kan jag gjort hemma. Ja, jag kan och kan. Man kan så mycket. Oh. Så är det med det. Åh, fy fanken vad jag ser dräggig ut. Ni har väl också flyttat någon gång, så ni får väl för fan ursäkta mig. Nu ska jag starta en diskmaskin. Se om jag kan få den att funka. Sen så ska jag städa här i köket. Så att imorgon förhoppningsvis. Så kan vi. Förhoppningsvis imorgon kan vi laga lite mat. Det är min stora förhoppning. Hej Harlisen. Det är inte säkert att det kommer att hända. Men jag hoppas. Och jag tror. Att jag kan ha det så. Ska vi se här. Vad vi ska göra åt att. Hur många gånger har ni, om vi säger så här, i vuxen ålder, hur många gånger har ni flyttat? Jag har då flyttat hemifrån till en lägenhet som jag bodde i 6 månader, det var en andrahandskontrakt. Sen flyttade jag bara hem i 2 månader när jag fick nästa lägenhet. Så tekniskt sett 2 flyttade jag då, eller om man ska säga, i den så. Sen flyttade vi till en trea, i den trean flyttade Fredrik in till mig. Och sen efter den trean flyttade vi till Göteborg och sen tillbaka till lägenheten som vi bodde här borta. Och nu till huset, så inte tvärmånga gånger på 10 år. Måste jag ändå säga. Hör du behöver inte tvätta disken innan vi ska köra igång diskmaskinen, gubben. Har lite stor att tvätta tallrikarna, hör du. Det blir inget bra, ser du. Så att, men jag är jättenyfiken på hur många gånger ni har flyttat i vuxen ålder. Nu ska jag städa klart här, ska vi se. Jag har tillbringat halva mitt liv med att leta efter dig i kameran idag. Det är ju därför du inte får så mycket filmat, för att jag bara springer och letar efter den. Nu har jag ställt den på kaffemaskinen i köket och bara fuck, ingen aning. Och sen blev jag arg och gjorde något annat och sen letade jag igen och då hittade jag det. Oh, nu älskling, hitta min kamera. Är du klar nu då? Nej. Nej, vilken tur. Fredrik håller på, vilken tur säger jag, förlåt älskling. Men Fredrik håller på, kan sätta er här. Åh, hur fint. Ser ni våran fina lampa? Den tillhörde huset. För att kolla på att sätta upp så vi kanske får lite tv ikväll. Inte bara ikväll kanske älskling, utan flera kvällar kanske. Eller är det en engångspass? Engångs. Okej. Okay. Ni fattar. Fredrik är trött på mig och han vill inte att jag ska prata mer, men vloggen går först älskling. Du får vara trött på mig sen. Går det bra? Jag är inte trött på dig. Nej, du är trött på att prata bara. Han är tjört. Han är inte tjört på mig. Det är för jag är gullig. Eller hur det säger? Mm. Wow. Gick det bra? Mm. Nu kommer hunden. Hallå. Hoppa då. Vågar du inte? Harle tycker det här är golvet eller läskigt tror jag. Varsågod. Åh, rena kläder. Oj. Favorit i deltetning. Och mormor och kokan dum. Ja, det tror jag det. Men de är så dumma mot dig. Måste jag flytta på kameran för att jag ska lägga kläder där kameran är. Tjup! Pum! Hittar du något gott, Ali? Mamma har säkert spilt något där som du tycker om. Okej, sätt det här då. Det är tveksamt. Det blir lite skevt. Ni fattar ju i alla fall. För er att kolla på med den här stackars tvn. Och Maggisen håller på att få ett mentalt psykbryt. Alltså det är ju roligt att flytta så. Åh, för ni ser min armhåla. Jag kan inte ha er stående i armhålan. Jag tycker det är kul att flytta så. Men jävlar. Vilken energi. Och tjej, du har lite en. Det är knappt varit min i vloggen. Då vi pussat lite. Har du mammas pussgurka? Har du mammas pussgurka? Smussig. Jag får stress. Stress eller stress. Men. Fy fanken. Det syns inte lika mycket det man har gjort idag. Men jävlar vad jag har fått gjort. Vi har plockat upp typ 30, 35, 40 lådor. Vi har gjort klart sminkrummet, golvet, väggar, rubbet. Jag visar er mer i nästa vlogg. Jag vet inte om jag kommer vlogga imorgon, men det kommer jag nog inte göra. Men jag kommer vlogga något här
närmaste dagarna igen, absolut. Och då ska ni få se liksom lite mer när det är ordning gjort och kanske vi tar oss an något lite större projekt och så. Men tack så jättemycket, Helin. Tack så jättemycket för att ni hängt med idag. Det är så kul, alltså det är så beundransvärt människor som vloggar varje dag eller väldigt ofta eller varje gång de lägger upp något och så. För att det är svårt att komma ihåg att ha med kameran överallt, speciellt när man springer runt och gör så mycket och bär så mycket och så. Men supertack att ni hängde med idag. Glöm inte bort att prenumerera om du gillar skönhetscontent eller bara min glada, flörtiga personlighet. Så hoppas att ni gillar det.